Hej allihopa och välkomna till en ny video igen. Nu gömmer jag mig för de andra ute för de sitter och röker. Mats och min pappa. Och här är jag. Mamma. Och gömmer mig. Den låg vi också ut här. Eller? Nej. Jo, det låg ju 120. Det är 121 tror jag. Och det är bilder på några barn. Och så. Hoppas ni har vad jag säger i videon. Så, ja. Fräckt. Nu kan vi smyka på dem lite. Ja. Hej. I videon. Yes. Där ute sitter de. De sitter ute så, ni vet. Så, gilla. Kommentera. Prenumerera här. Så ses vi nästa video. Men nu har vi så ses vi då. Hej då. Ha det bra. Hej då. Och jag kommenterar.